Hei! Jeg er med. Ja, hei! Skal vi ikke bare spille etter banen og samme kjøtten seg nå? Ja. Så gå! Her er jeg. Ivis. Slutt. Going in. No, you're not. No, you're not. Det ikke bare meg, eller? Og det er som oftest for meg. Ja, det er mest. Slip, sliding away. Let's go. Jeg har lyst banen som man skal bjørke flere pingviner. Ja, det er smart. Hello, welcome to the slow slide. Hold on, just speed up, press forward, control stick to slow, blah, down, blah, there. Hold down! Let's do this. Are they here? Woo! Ja, alltid glemt jeg vet hva det er. We're so doomed. Oh, see you later, sucker. Oh. No! Don't touch it. And we're back. Wow, I like this is not the really Well, takk for det. ja, det er faktisk Takk for det. objective for banen. Jeg vet ikke hva han sa. Jeg hadde bosser i hans banen. Hei, jeg livet det. What? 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 Jeg hadde kjøpt sånn at Ja. Jeg hadde med så bjerget pingvin. Jeg vet Det er ikke. North Korea. Ja, men så spiller jeg for noe. Det er pengene. Nei, det var feil. Tenker du? Let's go. Alright, hva er det? Varsågod. Sånn som synes det andre var Hey, come on in! Captain Proprietary. Så at faktisk høres en kunst. Det er så huset er viktig. Yeah. Warning, cold. Ja. Ok, blegga nå, mann! Jeg lovte. Alltid. Blegga nå! Ja. Pingviner der er snowproof føtter. Jeg slipper den i. Skal jeg lasse det opp? G. Lion King reference list. The Circle of Life. Let's go. Let's go. It's the circle of life. Whoops. Oops. Can't this for me again. Alright, let's go. Let's go find your mama. Whoa! Whoa! Penguino! No. Penguino! I got her! I got her! Jeg skal ikke se deg. Ja, jeg hadde en liten pingvin, ganske. Det er stilt pingvin. Oh, Ok, nå er du se deg. Whoa! Momento! Penguino! Momento! I That's so professional. I'm coming for you. Help me! Ah! Help me! Hvor er resten av kameraet? Bye bye, Mario. Ah! Ja, hvor er resten av kameraet? Nei. Ja? Finn det. Ouch. Wow! Kom igjen, Sten. Skal jeg nå med mamma her? Kanskje ikke bare på meg? Oi, som chilling. Renner X-Man picnic. I want to baby. Okay, everything about who
Who? What? No. No. You Tack did not. Bappi. Yeah. Tack You did not just. Yeah. You did not just. I am not Mario. Excellent time, by the way. Here we go! No! My baby! Bra, nu har jag spelat 8 skallar mest. Oh shit, it's out. Let's go in. Det här klarar jag inte. Det är något In here? Oh fuck, let's do it. Okej. Vad kan man göra? Twice? I ain't thinking that for sure. Hey, Mario buddy! How's it going? Yeah. Step right up! You look like fast Latin kind of guy. I know speed when I see it, yes sirree. I'm the world champion slider, you know? What you say? How about a race? Ready? Go! In your face, Mama Penguin. In your face, race. Suçacı. Önce Şu penguin öyle. tu släktade det är well, det måste jag kolla inte. Mamma mia! Ja, which camera? Ja. Men vi bara skippa den då. Alltid. Nej, camera. Är det något som vi på att Benny måste Johnny till bobsled penguin? Nej, bra. Han är inte Johnny penguin. Fancy. Okej, så ska vi göra på en måte här som är offrar mig själv en stor avskamme. Ett lov det? Ja, på igen, 2 kast renna i mig när det är bara. Så kunde vi stå för. Offra, go sacrifice! Sacrifice, go! Jag vill så här där kameran i alla fall. Men ett att det kan bara slätt att jag är då man och styrka gå så vinner. Yeah, I love that. Okej, så pröva på en annan. Det är nog snyggt. I'll tell you that much. Thank you. Det var helt specifikt. Jag är snöjd med det. Ja, Det men här kan man inte bruka. Mamma mia! Visst? Han blev där nu. Ja, det är Johnny. Alltså. Let's go! Men vi brukar en smitt vi igen. Ja, han kört. Han brukar köra snöjd. Okej. Så. Okej, häst för offer med. Är du klara? Jag är inte motsatt. Men chatten så kan inte motsatt. Are you ready? Jo. Ja, men kameran är hopplös. Släta bara. Bara halta och tatt vi kan ha nu. Oh shit! Bye bye dude! Halta är det där kan det. Jag kan inte köpa. Mamma mia! Nej. Okej. Det som jag är halta B eller A med Taiwan. Och så tar jag kommer man. Så Okej. så hvis vi ikke kunne få snudd i veien, så gjør vi snudd i maten. Okej. Jack första. I'm out! Alltså fast du ikke klarer det noe. Alltså det är inte snudd för till det. Ja. Så vi säger spel med det hela vi också på. Ja. Ja. Okej, kan jag ha snudd där? Nej, det får vi. Chrome, du måste försöka tänka på spel.
Okej, teamwork. Jag säger inte det. Vi har en mycket gärna i arm. Det är liksom mer ostband, ja. Så. Det är en rumba. Nej, så. Nej, det är så. Smet! Jag ska ta det. Nej, så hittar jag nu kan right way. Okej. Let's go, Johnny. Jag hoppas skjuta det. Missade ägande till spring med bara där jag vill säga det. Nej, stop it! Don't stop it. Okay. What's up, Johnny? What, pal? You aren't trying to cheat, are you? Chickens aren't allowed. Now, I know that you know better. You're disqualified. Next time, think fair. Ouch! Han kallar det Mario. Mario. Jag får droppa den där bara. Jag ska inte stupa den där. Jag har köpt några grejer. Att du vill inte ha spatt. Sweet lady. So long, man. So long! Jag ser det med. Hej, Steve. Hej, du. Jag ska pussa på gruppen här. Jag ska inte köra face. Jag kan få affär om att jag tänker... Ah! Äntligen